紧张吗？还好。还好吗？现在放松了一点吗？嗯。下到那是。För 9 år sedan bestämde vi oss för att pröva på parlivet. Vi var unga då och visste inte hur länge relationen skulle vara. 今天是我们相爱的第3253天，也是我们将陪伴彼此奔赴未来的开始。和你相处的每一天好像都平淡无奇，但又好像一直都在闪闪发光。Vi har bett mig att hålla detta tal för att kunna berätta hur fantastisk person han är. Och jag kan vara ärlig med er och berätta för er först att han är en fantastisk kille. Men han är även rolig, han är charmig. 我本人呢是在我16岁的时候认识他的。当我第一次见到Nancy的时候，我发现我认识了一个非常开心快乐的女孩。我很欣赏眼前的这个女孩。Kan väl bara säga ett ord, och det är egentligen grill. Ortens grillmästare, som han alltid bjuder på grillkväll varenda sommar, som en av de bästa traditioner som vi i gänget här borta vet. Lova oss att aldrig sluta med den traditionen, för vi längtar varje år. Nancy 是我的宝贝，也是我一生中最大的成就。他从小就很温暖、乖巧懂事，他也很要强，做事情他都有自己的主意。不管是学习啊、生活啊，还是工作。若干年之后，张毅进入了Nancy的生活，也因为他让我们看到了一个不一样的Nancy，潇洒、自信。热爱生活，我非常开心。你们在生命中彼此生命中最好的时刻找到了彼此，并且愿意继续在彼此的生命中共同成长。直到今天，9年之后，我们很荣幸有这个机会，在今天。见证你们生命中对彼此最重要的一天。此时此刻，我想说，无论未来如何变迁，我们都在你们身后支持你们，祝福你们，谢谢。珍贵的宝贝交给你了。好，放心吧，阿姨，我会好好的待他的。你一定要义无反顾的对他好。会的。珍惜他。会的。保护好他。会的。啊，我把他交给你了。好。嗯，会的嘛，阿姨。嗯，好。放心吧。交给你了。他还问我，对他找男朋友有没有什么要求？我说要求啊，有3点。第一呢，你要找一个你自己很喜欢很喜欢的人。第二呢，这个男生一定要有爱心，又要善良，又有担当，而且第三呢，就是他一定要很爱很爱你，能够对你好。Nancy跟我说，妈妈，你说的那个男生我找到了，他就是张毅，我要和他在一起生活，我想和他结婚。在今后的日子里，我希望你们两个人。能够互相关心，互相爱护，互相体谅，用爱经营好你们的家庭，用心过好你们的生活。Tillsammans har vi varit med om det goda.Det onda, det tråkiga, det glada och det vackra i livet. 我是一个追求细节的人，想的很多，做的也多，要求的也很多。När du upplever något skrattretande så skrattar jag.
När jag är fånig hänger du med och fånar dig. När du vill brottas så brottas jag tillbaka. Men aldrig har vi riktigt bråkat. Du och jag är varsin halva del av en helhet. 辛苦你一直以来承受我许多古怪的小脾气，以及常常的情绪化，还有一言不合的爆发。Nancy, du är och förblir det bästa i mitt liv. Jag älskar dig. Jag vill dela resten av livet i lycka med dig. Det är en ära att få bli din man, att ha dig till min hustru. 我总觉得一生太短了，我想把我挂在心上的人在一起，牵着你的手，让我对未来充满着期待。我憧憬着以后跟你在一起的生活，温柔有趣，不必太激烈，三餐四季不必太匆忙。最后我想说，张先生，我很高兴成为你的张太太，我爱你。我和我的夫人朱红非常感谢你们的到来，在此祝贺张毅和 Nancy 夫妻恩爱，白头偕老，事业有成，谢谢大家，加倍。Live your life within the moment, moment, and don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away.